Den här sköldpaddan är en vandrande fästning. Det knöliga kupolformade skalet hindrar fienderna från att bita de mjuka kroppsdelarna. Skalet består av omkring 60 benplattor som i sin tur är täckta av ett lager starka fjäll. Sköldpaddan har också ett tjockt skal på undersidan som skyddar magen mot hårda stenar och kvistar på marken.